I Sverige har vi 5 erkända nationella minoriteter. Sverigefinnar, tornedalingar, samer, romer och judar. Här får du möta några personer som berättar om sina hjärtespråk. Välkommen! Boris! Månsid av Göteborg är i mannat. Kvassa tåg av olika? Ett ögonblick. Vi har ett tåg 14.25. Det går från spår 3. Nåtel borre. Månsid av besalvisa av vastet. Det blir 897 kronor. Nåtel borre. Varsågod! Kito! Omnamal Tolja Jördby Erik. Lev kolmol och kolmo, jag är våras. Jag år av Akatsinam, jag munno Goftin Mana i Göteborgen. Lev civilingenjera, jag energidja teknika in Barkau. Alekiv julev samigel av Akoraukinam Wappat. Kommer lite av unna mana. Välja gärselisli, kommer bajas chattiv Boråsin och Arje Sverikin. Jag som år i Malagin Samien. Moi akko in sami kiel av logoima kiesit ja talveluopit. Ili mahtelis munni maanan juuli sami kiel av lokot skoulon. Elim oppadidje ja elim ke melkat oppadim dalloi. Alles olles chattokin mun vas juuli sami kiel av alkiv lokot. Vustak lokkiv melkat oppadim baktu. Sami oppadu skoutatsin jokkomokken ja mangela upp med universiteten. Mov mielas sami gielain etna kulturav ja arbetiedo tjovo. Gela etkännings ollo kulturav sisadna valadedon ai kultura ja arbetiedo malitevstein kirjin ja sotsasin shadda mattelis allasis vadjot. Ja mun gilla ai ainas te wappat gella mov matos. Gella mav muadda polva hollin mias valdet ovai. Julev sami gella mov vaimo gella. Ai to ai vov de barnema sitta ba julev sami gella wappat. Moinali radna ja uarbena kei sami gellai sagastau. Havskel sagastallat sijain ja taltoptov aktivuodav sijain ja aimuv mahtuin ja saame kulturain. Oppadus hettu sadjihin kaikaida orrot kuappatsaga Sverikin ja saamien. Ai hettu kaiakka taasin sadjihin orrot. Oudoskoulos alla skouloi. Melka toppa dip mel akta chaudos. Välä ila jorbo chaudos.